I år var två internationellt uppmärksammade filmer av kända regissörer nominerade. Kampen trodde nog de flesta stod mellan filmerna Turist och Nymphomaniac, Ruben Östlund och Lars von Trier. Men segrade gjorde det isländska bidraget Om hästar och människor, eller som den heter på isländska Ross i oss, som betyder hästen i oss. This was my first film and I hope this will give courage to other first-timers and to producers to take the chance with the first-time directors. That is not easy. It demands courage and we have one of them here. Friðrik Þór has produced many first-time directors in Iceland and I think he should have got a prize for it for a long time ago, but now he has. Congratulations, Friðrik Þór. Det är hästarna som är de verkliga huvudpersonerna i Benedikt Erlingssons långfilmsdebut. Och i denna bitvis vilda skröna om relationer mellan häst och människa ryms både svartsjuka och hämnd. Filmen förmänskligar hästarna utan att idealisera dem. I djurens blick på människan finns likgiltighet, frihetslängtan och en smula förakt. Och det är en högst obesvarad kärlek som huvudpersonen Colbein känner till sin envisa lilla Mär. Hon har tankarna på annat håll. Och det är definitivt hos hästarna sympatierna hamnar. De som tvingas leva bredvid en flock hårdsupande, våldsamma, ömkliga figurer. Regissören Benedikt Erlingsson har tidigare medverkat som skådespelare i närmare 20 filmer och tv-serier. I want to speak to my lawyer. Han har synts i svenska serien Häktet. Och i rollen som tolk bidrog han till språkförbistringen i Lars von Triers Direktören för det hele. Samme von Trier som Erlingsson nu alltså snuvat på priset för årets nordiska film. Med ett passionsdrama från tundran om människans evigt hopplösa försök att tämja naturen. Välkommen hit, tack så mycket. Benedikt Erlingsson. Tack. Och grattis. Tack så mycket. Ja, blev du förvånad när namn eller filmen ropades upp? Jag blev väldigt förvånad för jag har så stor respekt. Jag syns att dessa två filmer som jag nämner, för exempel, det är var stora filmer. Nymphomania och Turist, stora imponerande filmer. Så jag regnade inte med det här. När jag såg filmen så alltså jag tänkte, Strindberg skrev ju det är synd om människorna. Uh-huh. När jag såg filmen tänkte jag, det är synd om hästarna. Vad var det som gjorde att du ville göra? Berätta om de här historierna. Jag är väldigt fascinerad på hästar och jag, sedan jag var ung kille och jag har arbetat med hästar och såna. Mitt identitet ligger där också, så det känner jag gott. Och jag har alltid varit mig förvånad över det var otroligt samarbetsvilligt det här dyr är med oss, Homo sapiens. För vi är mig farligt dyr, alltså vi är otroligt farligt dyr. Så alltså, så många ting så kommer det lång väg från, alltså, och det har varit ett genomgående tema i mitt liv och i min konst som teater, i teateret, att det här arbetar med primitiva krafter. Men man kan också säga att det om de andra filmer som vi nämnde, både Nymphomania och Turist, det handlar om primitiva krafter i oss som vi också är obevisste om. Här står ju hästarna till och med i rolllistan. Ja. Hur var det att regissera hästar? Fantastiska skådespelare. Alltså jag hade också fantastiska skådespelare och det är mina kollegor som är otroliga och faktiskt finns det många isländska skådespelare som är bra hästemän. Och vilket bra, men hästen är så, man måste preparera sig och man måste förstå hästpsykologi. Och det med hästar som är mer intresserat, det är mer upptaget, mer intresserat i andra hästar än i människor. Mm-hmm. Lys och människor är faktiskt mer intresserat i människor än hästar faktiskt. Så man kan kontrollera många ting om man vet det, var hästen riktar sitt blick och så vidare. Om man har hans vän bakom kameran.
Och det kan man också göra med skådespelare på det sättet. Men det måste ha varit några scener som var en riktig utmaning. Vi såg en liten bit här av det här när de här hästarna har sex. Ja, det var en cirkus och det på grund av att vi har fantastiska tränare som preparerar så otroligt bra. Men alltså, det var en stor satsning. Vi upptog den film på 25 dagar. 25 dagar. Och vi hade såna änglar bakom oss. Alltså, vi hade the spirits of the nation, of vädret och landskapet. Och det var otroligt många ting som hjälpte oss. Men vi hade en upptagning på den scenen. Massor av såna stora, viktiga scener. Så hade vi faktiskt en chans. Så det var verkligen såna spelat på... Alltså, vad man säger, men vad är det du säger? Att den där scenen, den som vi såg där, ja, det är den enda tagningen? Ja, några beteckningar. Ja, alltså det handlar om... beteckningar. Ja, beteckningar, ja. The Summits, som vi kallar den. Ja. Det var en upptagning, sex kameror och så bara. Ja. Men det kan ske, det har nästan hänt för mig. Alltså, och det har hänt för mina vänner att det blir såna pålägg i en samvits mellan två hästar. Så. Men det är ju din debut. Jag menar, var du inte osäker när du spelade på hade så lite och så små marginaler? Ja, jag var skidbang hela tiden. Men jag känner också angsten. Jag kommer från teateret och där har man också satsat. Men det är en annan slags. Det är nästan, ja, man är nästan som en bankrövare på det sättet. Eller jag vet inte, nästan en kriminell. Eller du vet, man preparerar så är det aktion och så blir man taget eller inte. Man slipper väck från det eller inte. Så det är såna... Adrenalinet. Ja, liksom. det var otroligt. Och det var kun möjligt med otrolig hjälp. Alltså jag hade inte många pengar, men jag hade social kapital. Som var vänner som lavade det här ting för ingenting. Vänner som investerade. Och folk på landet, det var verkligen samfundet som hjälpte mig, bunner och folk. Så det var, hade ett stort hjärta i den bakom filmen som var ett social kapital. En helt annan sak. Ja. När du tog emot priset nu ikväll här, så blev det också lite politiskt. Du gick till angrepp mot isländsk kulturpolitik. Alltså, man ska inte kunna smila alltså, när man får priser. Och jag syns man ska bruka det här plattform. Och vad måske var orättfärdigt är att politiken får inte plattformen till att svara men, på det plattform, men de har andra plattformar. Men det var en stor politisk sak. Det handlar om att vi är en liten stat på Island med ett välfärdssamfund som vi försöker ha. Och hur ska man finansiera det här samfund? Vad må staten göra och vad må staten inte göra? Och i Islands sammanhang, om man tar bara det kulturella, efter den krisen som vi hade, så var naturligt nedskuret filmfond efter krisen, men så var det plan och så hade de finansierat ett stort plan för kultur, för videnskap, för nytänkande och massor av ting, men den nya reageringen blåste väck. Så de syns att man ska inte taxera fiskindustrin eller rika människor och flytta pengarna till kultur och videnskap. Så det är en stor politisk tanke. Alltså det handlar inte om att de förstår inte kultur. Det handlar om en stor politik. Alltså. Och men när du säger en sån här sak, får du politikerna med dig eller mot dig? Ja, alltså vi har, som Jeres kulturminister säger, vi har uttrycksfrihet. Och jag tror att de respekterar det. Och jag tror att det ger anledning till en dialog. Men jag har måske ödelagt partiet för politiker. Men de kan leva gott med det och jag tror att de tåler det gott. Vad kan då det här priset få för betydelse för dig, för isländsk film? Det vet du vad, det vet jag inte. Jag hoppar på det bästa. Alltså det här priset, aktuellt. Har rättat mitt liv nu, alltså pengarna. Alltså, nu kan jag finansiera min nästa manuskript. För att det var den isländska filmfond, själv om den kunde lia min idé av nästa film, så var filmfonden tom. Alltså, de hade inte pengarna. Och därför var jag på väg att finna mig en annan arbete. Faktiskt. För jag har tre barn och du vet, jag kan inte leka med det här dyra hobby som heter att vara filmmakare. Men nu har jag givit mig en chans. Så nu kommer en manuskript och så ser vi.